Vi vill upprepa den dementi som vi hade inledningsvis, nämligen att en del tidningar idag uppger att Göran Grip som medverkade i det här programmet specialiserat sig på reinkarnationsproblematiken, vilket alltså är felaktigt. Däremot är Göran Grip intresserad av vetenskapliga aspekter på nära döden-fenomenet och ut fenomenet Han har aldrig intresserat sig för reinkarnation eller andra frågor av den typen. Vi ska också tillägga att det här programmet kommer i repris. Det blir nästa fredag klockan 18.